Hej på er alla och välkomna till Sundom TVs första sändning i år när vi har 22 januari. Ikväll har vi följande program. Vi börjar med Aktuellt och sen 18.35 så ska vi få information från UF. Och 18.50 så blir det nya utställningslador vid Meteorien. 19.05 så får vi se ett klipp från Sanne och Lottas julkonsert. Och 19.35 ur arkivet så har Levi Backholm önskat en önskerepris. Och 20.05 meddelanden. Jag börjar med lite puffar. Sundom Marta förening, årets första träff, går i årsmötets tecken. Måndag 23 januari klockan 18 i Sundom prästgård. På agendan är bland annat val av ordförande, verksamhetsgranskare, ombud, träffprogram med mera. Alla gamla och nya medlemmar är hjärtligt välkomna. För serveringen står grupp 11. Och Murmusunds Allehanda finns till försäljning hos K-market i Sundom och Gros bokhandel. Jag sitter inte här ikväll bara i egenskap av hallåa, utan jag är här för att informera om en galakonsert som kommer att hållas i UF-lokalen i vår. Och några av oss medverkande så kommer att hoppa upp här som gubben i lådan under sändningarna i vår för att ni ska få mer information om det här tillfället. Och med mig ikväll så har jag Tine Sylvest som håller i trådarna för evenemanget. Så nu får jag ge ordet över till Sven-Olof. Ja, Lotta och Tina, ni ska hålla i trådarna för en konsert. Är det så? Jo, det är så. Ja. Och det här, ni får berätta lite, vad är det frågan om riktigt? Det är frågan om en faktiskt något som vi hittade på i höstas. Eftersom Sundom UF ska renoveras. Och så kommer vi till att behöva riktigt många pengar till att den här renoveringen ska bli riktigt, riktigt bra. Och därför så hittar vi då på att, eller så var vi några kloka huvuden, just vid det tillfället var vi kloka. Så slog vi dem tillsammans och så kom vi på att vi ska hålla faktiskt en galakonsert, en riktig galakonsert i Sundom UF. Och det ska bli då den 11.3 klockan 19. Och galakonsert, det betyder ju att det blir sån där extra festligt och extra fint och det kommer att hända lite extra saker och vi har faktiskt jätteduktigt folk med. Och en av dem är min goda nya vän Lotta som jag lärde att känna sista år inför Dina Sannes första julkonsert. Och sedan har jag nu hela tiden drömt om att göra någonting tillsammans med dig också. Så Lotta blev en av de medverkande då på galakonserten. Och ja, du har ju skrivit en lång lista. Lotta är den av oss som, alltså, nu sa du att jag håller i trådarna. Det gör jag i och för sig på det sättet att jag är med och koordinerar det musikaliska. Men det är de som är klokare än jag som håller i andra trådar för den här konserten. Det är visst bara tur. Så jag ska ge ordet till dig en liten stund. Ja, vi har försökt att medverkanden så ska vara liksom från byn så att vi får som en vi har försökt plocka musiker och solister från byn. Men då har vi faktiskt några utomstående. Här är kapellmästaren, så är Rickard Mitz. Och så har vi solisterna, så är jag och Susanne Ljunggren och Hanna Blom. Susanne Marins och Lila Martin. Så har jag allihopa nu. Ja. Och så har vi bandet, så har vi Kim Jansson, Jimmy Martin, Peter Martin och Axel Mellberg. Och så kommer Tine och Johan Hartvik att fungera som konferensärer under kvällen. Ja, och det ska vi säga också. Det är mycket viktigt att säga att för första gång, jag tror det är första gång i Sundom UFs historia, att det blir en tvåspråkig evenemang. Precis. Så det är därför vi har Juha med, inte för nu kan han ju svenska, nu vet vi här allihopa, men att den kvällen så kommer han att fungera som finsk konferensier och undertecknat kommer till att föreställa hålla i trådarna på svenska.
Så just vid det tillfället så vill jag ha hjärnan på högsta varv. Men hur är det med sångerna då? Blandar ni svenska och finska texter också? Jag vet faktiskt inte vad folk kommer att sjunga ännu. Jag antar att mycket av det som blir sjungt så blir sån här på engelska och något vet jag blir på svenska. Jag har inte bestämt ännu om jag eventuellt ska repa till med någonting på danska. Det får man ju se. Mm. Det ligger inte fast ännu i repertoaren. Men det som vi vet, det är att det blir, som du sa ju, ett stort band. Det är 5 musiker och det är 6 solister. Så att det blir stort och festligt och fint. Mm. Och så i pausen, då blir det mingel. Och vi har egentligen bestämt att det kommer inte att bli med riktig champagne och sånt här. För vi får inte tillstånd med det där spiritus-tillstånd, sprit-tillstånd. Alltså, ja. Men det gör ingenting. Att vi kommer i alla fall till att få sånt där att man minglar med något som med bubbel i glasen och lite nötter och lite konfekt och lite grejer. Och så ska vi förhoppningsvis ha jättekul i pausen. Vänta lite. Jag vet inte om inte jag hänger med, men pausen säger du. Ja. Hur lägger ni upp kvällen? Ja, kvällen blir så att vi startar ju 19:00 och då blir det liksom första aktakonserten. Och det blir som blandat godis att vi varvar lite solisterna, folk sjunger en eller två liksom. Och sen så blir det en annan solist och sen så kommer vi oss långsamt men säkert mot pausen. Där det ju då blir mingel och så blir det nämligen snapplotteri och så blir det också auktion. För att det har varit redan Sundomfirmor och andra firmor som har nu skänkt faktiskt riktigt fina presenter till Sundom UF som vi kommer till att de presenter som är större så kommer vi faktiskt till att auktionera ut. Så vi hoppas att vi ska få en riktigt cool auktion på pausens gång också. Mm. Hur är det med inträden? Ja. Biljetterna kommer till kost 25 euro. Mm. Och biljetterna köper man på förköp vid det här K-market. Just det, och gärna, det är bara K-market och kontantbetalning önskar de. Så att de. Och som vi sa, alla intäkter går oavkortat i renoveringen av UF-lokalen. Mm. Hur många platser finns det? 200. 200. Mm. Att det får inte komma nå flera in i Sundom UF, så just av brandsäkerhetsorsaker och den slags. Så att faktiskt den som är intresserad, skynda er och handla i K-market de där biljetter som ni vill ha. Och sen det är klart att i den mån som det inte blir sålt så kan man ju naturligtvis också köpa vid dörren. Men vi hoppas och antar ju att det blir sålt alla biljetter liksom i förköp. Mm. Så. Har ni mycket omkostnader med en sån där konsert? Nej, vi för alla ställer, eller i princip alla ställer upp liksom. Det är de här, alltså de två utbölingar. Ja, vi sa aldrig Närpes ljud och ljus. Närpes Pro Audio and Lights kommer att köra ljud och ljus. Så att det och det här är Rickard. Och båda de här två som är utbölingar, alltså Rickard Mitt som är ju från Vasa och de andra som är från Närpes, de sponsorerar också för så vidare att de ger sitt pris mycket billigare än vad de annars skulle ha gjort. Alla andra ställer upp fullständigt gratis. Även affischer har vi fått gratis. Mm. Allt. Mm. Att det är verkligen en jättebra byanda. Så vi kan verkligen vi kan uppfordra alla människor i byn att följa exemplet och troppa upp på konserten. Mm. 200 är inte så väldigt mycket. Nej. Jag tänker på vad säger ni haft förut. Nej. Det är det inte. Och vi har ju varit lite också sån där att oj, vad synd att det inte ryms numera. Men nu är det ju Sundom UF som det gäller. Och den här vackra, underbara lokalen. Så därför är det klart att vi ska ha det där. Och vi får ju se att om det var en fullständig gråtande succé. Klart att så ska vi säkert göra en repris till höst eller någonting. Men det är ingen som tänker på det nu. Nu tänker vi slå till. Och vi ska göra ett riktigt festligt tillfälle den 11/3. Det är ju ganska bra satsat att öva och ställa till för bara en tillställning. Mm. Men tänk nu att det är värt det. Det är till så gott ändamål. Mm. Men det är mycket jobb för er. Ja.
Det är alltid jättemycket jobb att göra en stor konsert. Att arrangera det och koordinera det, få det i ordning. Och faktiskt att liksom att allt klappar. Det är jättemånga människor som ska arbeta samman. Så är det ju alltid med större evenemang. Och fast vi nu är i Lillsundom så blir det här ett stort evenemang. Och ett förhoppningsvis väldigt fint evenemang. Mm. Det som nu deltar med det så är ju mer eller mindre kända allihopa. Kommer var och en att ha det som man är känd, mest känd för, eller har ni något visst tema på det? Nej, alla har nog fått välja sina låtar och sin genre på musik själv. Mm. Så att säkert liksom kommer det till förstås att man känner igen stilarna och sådär, men att det är nog helt upp till var och en vad man väljer för låtar. No, det jag kan säga om den sak, det är egentligen den som ses vidare så att säga har syntes minst i det här sammanhang. Och det är vår kära goda bysbo Susanne Marins. Mm. Hon kommer också att vara med som du sa. Mm. Hon kommer att sjunga helt egna visor. Hon har haft några få konserter de här sista 2 år med helt egna eget material som är mycket speciellt och mycket spännande. Mycket gripande på alla sätt och vis. Så det vi kan säga i alla fall om hela konsertens innehåll att det blir ett väldigt brett spektrum. Yeah. Jag kommer ju åtminstone att sjunga lite musical också och det kommer till att bli vackra ballader och så Lilian. Ja. Säg vad hon ska sjunga nu då. Lilian Martina. Ja. Ja, hon ska ju sjunga heavy. Aha, okej. Okay. Så det blir verkligen. Ja, då har vi nog från visa till heavy. Jo, och då ska vi ju passa på att säga också att avskräckas inte. Att alla människor som är under 108 år så tror jag det vill passa riktigt bra för alla. Och det är klart att helt små barn som jättegärna sjunger med på ett par låtar, de behöver kanske inte vid det tillfället komma med. Men att annars jag skulle säga att det här passar för alla åldrar. Så att jätteroligt är det om man ställer upp och kommer. Då måste jag få ställa in en fråga till. Med olika stil så är det ofta lite olika volym på musiken. Ja. Och det är så att många som kommer i min ålder har problem med att öronen blir känsliga. Yeah. Man hör dåligt, men lika fullt så är öronen känsligare. Yes. Så behöver man öronproppar med sig, eller? Jag skulle säga som så, vi har en bekant som det här som också har svårt. Och jag har sagt som så, för hon kändes det öronproppen. Mm. Och så här, öronproppar kan man alltid ha på en konsert, oberoende. Och här vet vi om att akustiken i UF-lokalen är inte det bästa. Det är ganska svårt. Men nu har vi ett verkligt proffs med oss, Kim Pås på Närpes Pro Audio. Så han fixar nog så att alla kan njuta av musiken. Mm. För då man hör hårdrock så då förknippar man det ofta med att det ska kännas i hela kroppen. Ja, men just för det som du sa, att det var därför jag strax sa nej när du frågade, behöver man öronproppar? Och det är för att det är Kim Pås som kommer till att göra det där ljudet som du sa. Mm. Så jag skulle säga att det är klart, alla som är kloka att ha öronproppar med alltid, det gör jag själv. Ja, och jag kan ju inte vara på bio heller, det gör ju ont i mina öron. Mm. Så det är klart, ta gärna öronproppar med. Men det behövs inte. Ja, förvänta inte att måste använda dem, för Kim Pås ljud är riktigt proffsigt och riktigt mjukt och fint och bra. Plus att så har han ju också fullständigt fantastiska alltså ljuskulisser. Han målar med ljus. Det är jättevackert vad han gör. Så vi är superglada att hans firma ska komma med och göra hela uppsättet väldigt festligt. Mm. Mm. Nu funderar jag också det. Kommer var och en bara uppträda själv eller har ni några nya konstellationer i uppträdanden? Konstellationer. Alltså några som sjunger tillsammans som inte har gjort det förut. Ja, det kommer nog att. Jo, och det kommer också att bli nog, åtminstone, jag tror det blir ju, jo, det blir säkert 2 sådana här, där alla artister sjunger gemensamt, där vi på scenen allihopa. Och så blir det ju så självklart också en sån här allsång som vi inte vill avslöja vilken det är. Men där vi hade i regn och slut så hade vi i augusti förra året, så ute i Långskär så hade vi ju Sundom sommarfest.
Och då fick vi ju lov att ta hela allting bort från där ute, för att det regnade så förskräckligt. Så hela den där anläggningen så förde ju el. Mm. Så det var ju färdigt farligt att vara där ute. Det var en hel den väderkatastrof. Och så slutade det ju med att vi stod inne allihopa, en massa publik, och alla vi artister som framträdde i ett pyttelitet fiskehus. Och jag sa till människorna att är ni snälla, var tysta som mus, för att nu gör vi det här akustiskt och vi kan inte höra annars. Mm. Och de var stilla, bara inte något jag applåderade. Det var riktigt fin stämning. Och där sjöng vi då en låt med publiken, och de sjöng med faktiskt så det hördes, och det var riktigt bra. Så vi har tänkt nu att här på galakonserten så ska publiken också få tillfälle att göra sin röst hörd. Det gläder vi oss till. Mm. Och det är en låt som folk känner. Mm. Nu kommer ni visst att sjunga tillsammans någonting i konserten också? Kanske. Mm. Lotta har funderat på det. Mm. Och jag är ju sån här att när någon frågar om jag vill vara med och sjunga, så ja. Så vi får se att antagligen gör vi. Är det som ni ska sjunga nu som ni kommer med? Nej, men ni får sjunga nu en sån. Ja. Jag ska bara säga om renoveringen, för vi har inte sagt så mycket om renoveringen, men Elisabeth, ordförande för UF, kom hit och berätta mer om själva renoveringen och vart pengarna går till. Så att, men vi ska sjunga nu Can't Help Falling in Love. Då gör vi det då. Alltså det är vårt första offentliga framträdande tillsammans, Lotta. Var vi övat två gånger? Ska vi bli nervös nu då? Nej. Wise men say only fools Tusen tack, och så säger vi då välkomna på konsert.
Hjärtligt välkomna med i Sundom TVs 34:e sändningsår från min sida också. Som nästa så ska vi till Meteorian, där Sven-Olof här i december var ut och intervjua Mats Andersen om de senaste byggprojekten där ute. Nu ska Meteorian få två nya utställningslador och de har börjat byggas vid det här laget. Ska vi ut i Meteorian och se hur det går där? Ja, nu är vi ut på Söderfjärden igen här vid Meteorian. Och det är ju så att den har nybyggen på gång här i bakgrunden. Mats, ska du förklara lite vad det är frågan om nu här? Ja, det är alltså frågan om två kanaler som vi ser här rakt bakom oss. Det är ju här in till Meteoria-byggnaden. Och den först närmaste ladan här till höger blir det då i bild nu. Så är då en lada för meteoritutställning. Vi kommer att få meteoriter från hela världen dit. Jag har en i fickan här som vi har redan nu, men vi kommer att få en hel del till det här. En bit klimp som har ramlat ner från rymden. Den här landade i Sibirien någon gång 1947. Det ser ju ut som en ren metallbit. Det här är en järnmeteorit, men de allra flesta som vi kommer att få hit så är då vanliga stenmeteoriter från olika delar av världen. Och vad förväntar man sig här för någonting? Man kommer då att liksom få se dem och vi kommer att försöka ordna då en utställning där som är som berättar. Stenarna ska, då man kommer med sin telefon eller sin platta, så kommer man att få stenens berättelse. Den här just nu då som är järn, är det en sån ni förväntar er att det ska finnas här på båten, eller vad tror ni att det finns här på Söderfjärdsbåten? Alltså här tror vi att det finns en vanlig sten, alltså det var en vanlig stenmeteorit, men 100% säkra är vi inte, men det pågår ju undersökningar. Vi hade ju i Sundom TV var det ju ett inslag på hösten om då seismiska undersökningar som gjordes här, och det är ju meningen att det ska följas upp så småningom. De här utställningsmeteoriterna nu då, hur många är det? Ja, tills vidare så har vi då sådana här kraterstenar, ett 70-tal som vi vet om, plus ett antal till cirka 100 kan vi säga att vi har då i det här skedet som vi har vetskap om. Men det pågår diskussioner om att få ytterligare mer. Det är alltså från 100 olika kratrar, eller är det flera stenar från samma krater? Det är delvis flera stenar från samma kratrar också, ja. Hur många ställen har man hittat stenar på i världen? Ja, alltså sådana här stora kratrar, lik Söderfjärden, så finns det, känner man till, 190 idag. Men sådana här små som har då ramlat ner från rymden, bitar, järn eller stenbitar, så det är flera tusen som finns då runt om i världen. Men i Finland har man hittat bara 13 sådana här och 11 stora kratrar. Så det är ganska bra samling här. Det kommer vara en ganska bra samling. Det tror jag att jag vågar utlova. Kanske världens bästa? Knappast det, men om vi nu håller oss till Finland. Nu funderar jag på det här bygget som är på gång här. Hur mycket är det kvar nu då med den här utställningsladan? Ja, alltså det första då för de här meteoriterna och kraterstenarna, den kommer ju att bli en uppvärmd lada också, att vi kommer att kunna använda det året runt. Och där kommer man att kunna hålla föreläsningar och det är också meningen att vi ska skaffa utrustning så att man kan såga och slipa stenar där, så att vi kan inbjuda till exempel skolklasser att komma och göra någonting som de inte kan göra i den egna skolan.
Det här blir större utrymme kanske än det finns där ni visar den här multimedia. Det blir större, vi kan ta in 60 personer här i den här första ladan. Och i den andra ladan ser du? Den andra, här syns jordbruksredskap som står under bar himmel nu. De ska komma in där, det ska bli en utställning av jordbruksredskap i den här andra ladan som jordbruksredskap som används här på Söderfjärden i tiden, på 1900-talet, början av 1900-talet i samband med torrläggningen och efter torrläggningen. Är det bara själva redskapen som kommer att stå där eller blir det någonting som förklarar mer om redskapen? Det kommer förstås skyltar och sånt som finns på utställningar i allmänhet. Men där är det också meningen att vi ska kunna få olika föremål att berätta sin historia. Till exempel slottarmaskinens historia. En slottarmaskin som står här ute på utställningen ska kunna berätta sin historia när man kommer med sin mobila utrustning, så ska man kunna få den här berättelsen då på svenska, finska eller engelska. Det här utrymmet som nu blir framför här, det var väl tänkt ett tillfälle att det skulle komma en stenpark hit flyttande, men... Nu har vi istället har vi då det som syns här, lite syns stopparna av den här kratermodellen som är 1-500. Och det är då en modell av Söderfjärden som den såg ut efter det här nedslaget av den här stora asteroiden här. Och det som vi nu söker och som jag gärna skulle utmana tittarna att komma med förslag till. Vi skulle gärna ha en brinnande meteorit en bit ovanför den här kratermodellen som skulle visa på hur det såg ut då i tiden när den här stora asteroiden ramlar ner här. Vi vet hur vi hänger upp den, men den är tekniken att kunna till exempel med en fjärrkontroll få den där att lysas upp där ovanför. Det är en sån här utmaning som den som kommer på idén så ska få ett första pris. Det låter intressant. Det här ytterligare området här, för det är ju ganska stort område till förfogande, har jag förstått. Det är ganska stort, ja. Vi har en del idéer, men vi gör så att vi förverkligar en idé i gången. Alltså, det är ju frågan om finansiering också. Nu, de här ladbyggena så är ju i huvudsak finansierade via ett LIDAR-projekt. Och det är då EU, det är finska staten och det är Vasa stad som är med i det här. Plus då att det ska finnas för hälften av det här LIDAR så har vi sökt då från olika fonder och sånt. Plus att vi då har gjort en hel del talkoarbete. Hur är ekonomin för tillfället? Vi har finansieringen för byggande av de här två ladorna klara. Sen när det gäller inredning av utställningarna, där söker vi fortfarande då bidrag för att kunna göra de här utställningarna på så hög nivå som möjligt. Och hur är det sen med driftkostnaderna? Kommer det att komma in via, vad heter det? Avgifter för den som kommer hit? Delvis så kommer det in via inträden och användningsavgifter. Men vi har ju, som syns här, nu står det stilla vindmöllan, men vi har ju sol- och vindproduktion av elektriciteten här. Det är lite vind idag, men vindmöllan står still. Den är lite försiktig just nu för tillfället. Den här nya ladan, kommer den att kunna värmas upp med egen energi? Ja, det är meningen det, jo. Så vi behöver en snurrande vindmölla här. Nu har man ju kommit ganska långt här redan med det här bygget. Ska det bli färdigt under vintern? Det är meningen att taket är ju på nu på den här jordbruksutställningsladan och den andra ska också få sitt tak här i dagarna.
för årsskifte, och det ska också bli då väggarna ska upp eller bredbeslås före årsskifte, och sen ska allting som gäller byggarbetena här var klart inom april månad 2017. Vem är det som bygger här nu? Det här är Sundom byggtjänst, Fredrik Bäckström, som också var med då i tiden och byggde meteorian här. Så det är närproducerat? Det är mycket närproducerat, ja. Görs allt arbete här ute med lokal arbetskraft? Det görs det faktiskt, alltså plåt taket har lagts av Malax bor här i, som har sin verkstad här i kanten, eller det är egentligen Bosnien, de här plåtslagarna. Nå, Mats, vi tackar för det här, och så hoppas vi att du säger till sen när vi får komma vid invägningen. Jo, det är en bit i det nu, för att när det gäller inredningen av utställningarna kommer det att ta sin tid, så att förmodligen så blir det då officiell invigning och öppning först då meteorian fyller 10 år, det vill säga för sommaren 2018. Men vi kan ju gå och titta på Fredrik och Kristoffer som håller på att bygga där, vad de gör. Vi ska se lite närmare på det, och så kanske vi då måste göra något reportage till under tiden när det är så långt kvar till invigningen. Jo, det går säkert bra, ja. Nu vi ska se lite här på, lite närmare på bygget. Hur går det här uppe på taket? Bra. Vi håller på att komma takstolen och skulle ha ond i taket och roten. Normalt språk kommer vi kanske på att vi har plåt. Glad i djuret. Det låter fint det. Ja. Ni har i alla fall plusgrader här. Ja, det är jättefint idag. Det var jättefint arbete. Det är lugnt och fint. Men ni har hållit på nu här hela vintern? Ja, det har nog bara bort lite. Det stora parken tänkte vi aldrig få. Det stod i stillhet mycket ganska länge. Ja, ni har en limbark där mitt i, ja. Men i den andra har vi ju sån där gammaldags åsar som vi gjort talko på, var hög på samfälld mark som vi fick lov av Sundom samfällighet att hugga. Ja, jag funderar just det att ni har, jag har hört att ni har gjort lagarna stockar, och så ser jag att ni har limbark. Ja, men dit borta så är åsarna. Det här ser ju ganska modernt ut, men det är väl meningen att det ska likna en gammaldags lade. Ni har inte lutat väggarna någonting utåt här? Vilket gör det? Okej. Nåja, det har gått efter beräkningarna då? Ja, i princip. Okej, nå, lycka till. Vi beklagar att det blåser på Söderfjärden, och att vi lyckades få också blåsten med i sändningen. Det verkar som om Mats Andersén försöker återställa Söderfjärden tillbaka till sina glansdagar för 100 år sedan. Bara 2000 lador kvar att bygga, Mats. Lycka till! Som nästa så ska vi till UF, där Sanne och Lotta hade julkonsert och värmde upp oss alla inför julsäsongen i slutet av november, 24 och 25 november. Så nu får vi några klipp från Sannes och Lottas julkonsert, och Lotta är ju känd från TV, som ni vet, till UF. Hej på er allihopa.
Och hjärtligt välkomna hit till UF-lokalen ikväll och vår julkonsert. Det är jag som är Lotta Borg. Och det är jag som är Susanne Ljunggren. Vi är jätteglada att få inleda julfirandet här med er ikväll. Och förhoppningsvis ger lite julstämning. Det är mycket oroligheter på gång i världen. Och julen är väl en sån tid när man i alla fall för stunden måste få känna lite frid. Man kanske drömmer sig tillbaka till barndomens jular. Och även vi vuxna måste ju få skriva önskelistor. Men de kanske inte ser riktigt likadan ut som när vi var små. Det här finns jättefint formulerat i sången Grown Up Christmas List. Thank you.
This is my Corona. This is my Corona. This is my Corona. Christmas list. Tack ska ni ha. Liksom i fjol så vill vi ju även involvera er i publiken i konserten. Och vi tänker nu bjuda in till kvällens första allsång som är Jul, jul, strålande jul. Det kan ni alla, så sjung med. Och kan ni texten så Kim hjälper er där på väggen. För den som inte finns hos oss, tända
Morgon. Och jag tycker att ganska längre den så har jag varit fram julsaker i butikerna. Och jag tycker det blir bara tidigare och tidigare för enda år. Men nu är det ju ganska härligt ändå. Nu börjar man se adventsljusstakar i fönstren och stjärnor som hänger och kanske någon liten tomt som kokar fram här och där. Jag börjar leka jul allt mer. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lace aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store, but the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hobbling boots and a pistol to shoot is the wish of Barney and Ben. Dolls that will talk and we go for a walk is the hope for Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, there's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well, the sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bell will start, and the thing that will make it ring is the carol that you sing right within your heart. A pair of humble
it's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, there's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. The sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bell will start, and the thing that we make it ring is the carol that you sing right within your heart.
Ja, en del människor sjunger bara bättre än andra, men andra ser ju bättre ut sen förstås, så det går ju jämnt ut. Vad kan man säga åt det om man är avundsjuka? Vi har vissa traditioner här runt nyår, och en av dem är att sända en viss tv-sändning på nytt ibland. Och som önskar är pris för i år, så har Levi Backholm, hälsningar, det önskar ur arkivet den klassiska EU-bidragskontrollen från 1999. Nu ska vi kollas. Kommer då nu för kinnåtar? Har han tändstiftet som är sådan åt? Tändstiften? Att några tar sitt insätter och har tändstiften? Ja, det var inte sett hur jag nu skulle ha sagt. Vad vill du ha speciellt då? No, jag kom nog skåd om du har EU-pappren lagat färdigt och så. Jag ska inte bry dig in alls. Ja, men om det skulle komma och granska det. Gransk med? Ja.
Nej, då ska jag granskas om den ska granskas. Jag behöver jag granskas någonting. Det vill så peger nog mätt inte er. Hej, hej. Ja, nå, här förstår jag. Hej, källningarna sig igen. Men hela gubben ska börja granska. Vad gör det denna då? Har han. Har han bultan på allt det är hård en gett. Ja, nå, jag är inte alls annan. Frilla på. Lade jag inte nå att flyga mysig. Har du nå annat i hjärta på en sån dag inte springer jag och skår? Ja, nå. Det var inte sånt. Ja, nu, men jag tänkte när jag var kom skådna, så var det nog halda på mig. Ja, men när du skådda? Ja, vad är det fel på han? Jag menar att du har en maskin. Maskin? Ja, eller vad är det nu som du har i handen? Det är en motorsvarv. Ja. Ja, jag har ett team med den männen med nu. Ja, jag ska gå skåda i en linje. Jaha, det var jävligt. Vi kom där nu, hörde. Det är nog genu, du var väl före dig i utlöp? Jag sa ju, jag har ett team med det. Vad är det nu? Vi blinkar och ska in igen. Ja, det blinkar och blinkar. Lade det ha, jag har inte det där slita sidor för det står. Giuseppe Verdandi. Orla. Giuseppe Verdandi. Orva namnet. Chansante. Eli liikani. Erätä sama. Laka hiidet. Se on kelma. Voi vielä efekslaa. Kontrollere, kontrollere. Hei, vaja. A grosso settore. A finlande, finlande. Ja, ja. Svizio? Fale della fren. A controllere. Voglio riaffeclare. Voglio anche un trattore. E mi c'è l'icane. Hey! Scusa, c'è il brenzlo, eh? Ni kan in. Ja, EU-kontrollanter. Si, si, kontrollante. Kontrollante. Armata. Han hamnar ut på dig. Kom och si. Sa jag med Alfan i sig jag inte. Är 70-oktan? 70-oktan? Nej. Sitt upp då. Hortarna här då. Kom med. Si. Vad jag måste bli fattig. Vad kan ni? Nej, nu var svensk. Det kommer till sånt. 600. Nej, alltså jag blöt bakgrann på våran så använde jag som sexhjulintagare på några sexhjul. Sexhjulintagare. Si. Nej, men jag är ju hängt. Kontrollen. Arealen. Arealen. Ja. Kom. Visio. Kontrollen. Kontrollin. Dämme. Zo. Kontrollin.
Ja, hej då. Det är 6 juli. Jag är fel på en traktor inne som jag håller på att skruva med. Det finns inte någon annan fel på en jänkte. Levi Lodén. Sära och vetsa. Bort driften. Överdriften. Överdriften? Nej, men jag sa att jag andragar på bara 4, dragar han på 6 inte. Nu, kompromis. C'est un vrai tracteur, puisque vous êtes complète, complète compromis, vous faites ici, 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 ska jag kapa på traktorn inte där? Sära och vetsa. För vad är det då? Är mycket driften. Ja, kom på. Kan jag kapa på traktorn på den här eftersom jag kan andraga på 6 centimeter? Kan kapas här? Ja, 27. Vad vann? 27. Han vill se om du har 27. Vad 27? Han säger det. Han skulle vilja se om du har 27. Ja, men vann har jag 27. Ja, men jag är det håller jag på just på byggen. Du vet inte, jag tar ett rant och så tar jag in en gång. Jag ska nog laga nog dig och fråga om jag någonting med dig. Repare? Ja, det ska jag nog reparera. Visst, kom gå till sig och få dig på dig. Ja. Nej, sitta, ska på sönderna, stör inte. Likanen. Vad ska jag börja göra? Vill vi säga att dig är gestiska far hem? Ja. Vi får backa tillbaka till stan. Ja, tycker jag. En gång för en gång skulle hålla jag med. Har du saft en mässe hem? Ja, att jag har provat att tala om jag var 70 någonting. Men tar jag något igen inte? En 70 oktan. Att tar jag något 70? 70. Jag har ju något 70 oktan igen inte. Vad ska jag göra nu öppna för laden? Si. Det är 24. Vad är det som var i kanin? 27. Vad är 24 för slader? 27. Aha. Det vet jag. Ja, man ska veta. Det går. Genom hel på stövlan. Så där fjärde. Ja, inte det är långt bort. Vi kommer att mäta dig. Ja, det är inte. Vem mot man dig? Ligger oss ju på till och vi har varann ju. Vi kan inte. Och vi ju får bort. Hur ska vi få dit då? Kan allihop igen det? Kontrollera. Ja. Aqua. Ja. Aqua. Vad
Kontrollere. Ja, ja, vad var på nivån? Ja, ja. Jo. Ja, ja. Jo. No, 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 no. Ligger du åt oss, ligger på förstås nivå. Dron. Se bron. Jag förstår, nu har jag förstått ju kartan. Men, se torre. Ja. Si. Vi ni inte komma an, det menar ni? Si, si. Men vad ska vi rymst i det då? Ja, gråse är kommunist i torre. Gjeno problemo. No. Nu var det var så kom nu att skåra om ni ryms in. Vad gör du då? Taxi? Vi kan ni taxi? Taxi? Settore, settore. Det är ju också det var lite för snyggt och allt finns så. Det är ju också det var lite för snyggt. Det var tjej som var det. Det var det som var. Det var någon annan som inte får in i traktoret. Kan ni ta röjen för ett paraply inte? Nu får hon inte så bort. Tack vart inte fälle. Hoppen i paraplyen. Upp, upp! Upp, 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 upp! Sacramento, settore! Fattar! De får se åt. De måste ju vara ner. Det var till hoppa åt. Ja, det var det. De får se åt. De får se åt paraply. Arbeid, sier hun på. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Ja, på. Alli, kan en. Det kan en. Du har ikke sier på lyd. Jeg har hatt det sier på lyd. Ja, på taxi. Ja, på taxi. Hva med taxi? Taxi, hva de sitter og er. Nå må få en du. Liikanen, kontrollere, kontrollere. Vad ska du ha gjort igen då? Vetta krenen. Men, det är ju precis som hon ska ha. Jag var ju så upp till vad jag hade, jag var så ly. Jag var här till jag lika ner. Lika ner. Jag var så. Lika ner. Nej, jag var inte av oss från, bara. Lika ner. Jag var så också hit i. Sakramen. Vad nu för sig, var man fall in och trampen eller vad ska man på? Kanen. Vad tycker du vad du? Ni kanen. Animista när ger det lov. Nej, det är det då. Ja, nu vad jag det en folien då. Låt ge kommissionskock på hejdare kontrollantaren. Vad folien då? Vad man får då trombor eller vartan? Jag var skåd, ska du skåd eller ska jag skåd? Röjting, gång bara ge ett anpass till att hålla och synlista med mig. Santer, santer, Finlande, sakrat. Må på att ge trombor och man ska ha fått mig. Kompromis, kompromis.
En av de här skottar måterna är inte in mitt inne i trombon. Jag ska skåla. Det är chans att jobba till det fru. Jag har försökt gärna till någon grav skola. Jag var ganska tajt. Men tajt och tajt över på. Han var utan luft. Han var inne i trombon. Ger han till dig in i? Ja, nu inne i trombon. Jag känner det. Nej, men kan vi ju få ut honom på första på. Nej, men jag måste ut honom. Nej, nu får vi ut honom. Ja. Jag måste jobba till fat i du. Ja, det är väl fint. Vad? Det var inte så stor kar, det ska kunna låta fastna så där i trombon. Vilka den? Allt möjligt annat när de mäter i kontrollanten. Trombon har fastnat. Nej, du ska stoppa tid om allihop. Ja, det är det. Det skulle ha varit... Kom inte ihåg på tid. Inne trombon? Trombon 70. Ja, men jag potar nog på så ska han säkert vara 80. Får du jobba till? Var det nog med 70 då var jag inne? Låt mig till så ofte. Ja, låt mig säga. Finland det. Finland. Nej, men ska du ha en flyt igen? Ni ser, jag går inte jag heller. De faller åt tromborna. No. Kompromiss. Kompromiss. Va? Det är så fort. Sitt i land. Det är så fort. Ferdandi. Ja. Ferdandi. Hallo, och jag har betalt, vi. Si. Förstår inte när jag är. Jag sa att jag skulle börja ta det språk, men jag förstår inte när. Vad är det nu då? Aqua. Ja. Aqua. Vad då, nivån? Si, ja. Kan jag vilja skål här? Importante. Importante. Impotento nenio. Nu men vi ska ha det helt då. Ta fara räckte. Ta får ni fan till Bryssel tillbaka. Jag har inte med där jag. Aha. I vår Bryssel. Si. Ja, det är så. Hej! Lå,
polizi. Me cane. Sacramento, idioto. I canna per ripeto, grannina, sinta vai a me, cittans, come ta tu stuona, feta ceppi, no? Compromis. Mettez moté. Je vais vous dire un petit job spadon. Les mains rendues. Fernandez, spadon. Spadon. La voix se voit, les canets. Les canets. Aqua. Non, mais finis en avant, mais y'a. Olha aí, tá doente? Freie. Não me dá o boi. Foi o escada. Sete. Sete. Liikanen. Importante. Laitse vaan partnerin trombo po nyt noin. Vas. Hallo, fantisi vaan. Voi jäädä noin, josko nähdä tvettäällä vai jäädä? Vasko nähdä meitä pös laado? Liikanen, importante. Se vaan sitten on fiikin. PH-sytti. PH-sytti. Aqua. Reglero. Jag har det nu jag nyrenleringsbrunnen. Si. Kontrollera dränering. Ja. Kan jag ha kolla? Ja. Important. Ja. Det måste nå om ett och mig gas. Ja, men det ska ha mätt det inte tar om när kontrollera dränering. Nå som det ska ha mätt än. Vad kan jag få lite med hej? Nej, på följd. Ja, det måste nog få med. Mot bandy. Regulatore. Ja,
regolatore. Ah. Del posto ti dopo ti vicino le fichier qu'on votait de mécanique, des verrouilles qu'on l'on votait, vicino votimo, mettons. Importante, libera, importante, importante. Importante. Les voitures se font vite, bon, parfait. Le bon disque, bon, parfait. Le bon disque, bon, parfait. Parfait. Il y a ce mot de sport, ça. On a dit, mais tu vas tenir, c'est un des heureux. On a tenu le drink, ça. Il y a un bon nom à la tête, on a dit, mais est-ce qu'on a dit, quoi, il reste quoi, là, le chef. On a dit, là, on a dit, là, on a dit, le chef. Il y a dit, là, on a dit, là, on a dit, le version vad ni har fått. Hur mycket saker ni var? Vänta nu, men 70 nåtar någonting. Ja. 72. 72 tror jag. Ja, jag hade lodget. Jaha, jag var på nu. Jag började hoppas att ni började haja undan. Jag ska knippa. Si, si. Det är bra. Det är bra, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Nej, skåla, nu får jag skåla regera. Hej, jag kan roja nu, Lindu, hej! Mafioso fasone. Da Sacramento e di Dio te di no Ja mano te da top minister. Oi oi oi. Ja de. Ja de som där rådde kan. Is prangolom nej baket se dig. Ja de vore inte med jag dom med gafflen. Ja jag var nu det är nog att få i hade de inte haft det med, en gaffling med det. Ja, måste jag ju gott arbeta en gaffling. Ja, men jag har nog sagt det, det du skulle inte gå med på gällit. Ja, no, men vad ska jag veta, det trodde jag nog, var det sådär noggrant med att granska sig jag inte. Men du har haft dem genom, det var att vara på etun. Nej, det vill inte, det får du. Det läs i flera dyn och det är nyfiken. Det börjar komma stömmen på en flera bimpa dym. Men om jag hamnar i den här länden, jag tar mig in. Nej, hamnar i den här länden. Far i med mig detta nu bara. Ja, jag sitter och så räcker idag. Jag var far hem nu. Men han det traktorn som du ska måste såga 20 centimeter. Hur ska du göra med det då? Ska du ha det till Levis eller? Ja, nej, jag tror nog inte var det. Här kommer det väl att granska mig nu heller. Jag tror nog att jag får honom. Ja. Så det ordet att han ger mig. Ja, i vågorna efter Brexit så kanske det pyr en ny
Suxit-rörelse, Sundom Exit från EU, ute på Söderfjärden för tillfället. Vi ska gå till meddelanden. Sundom Marta-förening har årets första träff som går i årsmötets tecken måndagen den 23 i första klockan 18 i Sundom prästgård. På agendan är val av ordförande, verksamhetsgranskare, ombud, träffprogram och annat. Alla gamla och nya medlemmar är hjärtligt välkomna. För serveringen står grupp 11. Ja, bästa vänner och Anna, Folk och Martin. Allting bra tar slut någon gång, också årets första sändning. Repris på den här sändningen sänds måndag klockan 19. Som man hinner först på Marta-föreningens årsmöte och ännu hemma och se på Sundom TV-reprisen. Och tittar du nu på reprisen så är nästa sändning 5 februari 18.30. Allt gott slutar en gång, fast man inte skulle tro det. Så tog det en gång också slut drottning Victorias regenttid i Storbritannien. Hon var monark i 63 år. 63 år. Och just idag, men år 1901, så dog hon och efterföljdes av sin son. Då var hon född på 1819 och hade regerat sen 1830-talet. 63 år, men det gör henne bara till den 50:e längst regerande monarken någonsin i världshistorien. Drottning Elisabeth den andra, som för tillfället av nulevande monarker leder i tävlingen om vem som har varit längst kung eller drottning, så hon har faktiskt varit 2 veckor fått 65 år vid det här laget. Placerar henne på 44:e plats. Ni som kommer ihåg kung Bhumibol från Thailand som dog här i höstas. Han innehar 17:e plats med sina 70 år som monark. Men den riktiga segraren är Sabusa den andra från Swaziland. Ett eget självständigt rike mitt i Sydafrika. Han var kung i över 30 000 dagar, det vill säga i dryga 82 år. Från 1899 ända till 1982. Det är ni. Inte riktigt så länge så tänker vi hålla på med Sundom TV, men det 34:e året har redan börjat. Vi syns i februari. Tack för ikväll. Ha en bra kväll.